Hello boys and girls. Idag ska vi försöka få på en lykta här, eller åtminstone kolla hur fan vi ska göra för att få på en. Sen så ska vi även se vilket rengöringsmedel som är bäst för att få rent aluminiumen på sidokåporna och på kardan. Okej, så det här är ett Harley Davidson V-rod. Vad säger man? En Harley Davidson V-rod hållare för framlyktan. Och jag har tänkt att fästa det gamla hastighetsmätaren satt i de här. Problemet är att det inte riktigt passar. Planen blir att sätta ett stag däremellan. Bara en liten plåtbit som är målad svart sen. Vi bara några hål och sen så fäster vi nya lykthållaren. Dollar står, vet du. Ugnsrengöring och någon annan jävla stålblankt. Jag tänkte att vi ska börja prova på den här lilla delen innan vi provar på motorn eller något som faktiskt är viktigt. Så vi kör igång. För någon effekt. Jag vet inte om det är stålborsten eller om det är något annat, men det är typ ingen skillnad. Jag ska prova att putsa av med en trasa, så får vi se hur det blir. Okej, det ser ut att bli en jävla skillnad faktiskt.
Den kanske är värd de 50 kronorna jag köpte den för faktiskt. Jag vet inte om man behöver använda stålborst eller inte, men det känns bättre. Det verkar funka bra faktiskt. Väldigt förvånad. Okej. Okay. Så stålblank, det kostar 50 kronor på dollar står. Och det verkar ha gjort en skillnad. Däremot så har jag hört att ugnsrengöring, det ska vara det är de riktiga grejerna. Så vi kör andra sidan och provar. Så vi har ett blankt ställe på grund av att förmodligen min fot har legat emot. Men så här ser det ut nu. Väldigt matt och tråkig, men vi provar ugnsrengöraren och ser om det blir någon skillnad. När jag torkar av nu så ser det liksom ut så här. Det har gujsat i sig rätt bra. Så vi ska torka av så får vi se på slutliga resultatet. Vilken vi kör på helt enkelt. Så det här är slutliga resultatet. Personligen så tycker väl jag nästan att den där blankrengöraren var lite bättre kanske. Men det är typ samma resultat, så köp det som är billigast. Alltså det ser typ ut, det ser riktigt jävla bra ut. Om vi typ jämför med motorkåpan. Och med liksom fotpinnarna eller hållan till fotpinnarna. Får hoppas det syns bra på kameran, för den där kåpan är jättassig, men det här ser bra ut.